tjejerna går till jobbet, jag vaknar klockan 12. Alltid lika skönt att inte vakna på mitt golv. Jag täcket över huvudet och sover bara lite till. Slutar på Expressen, fick jobb på Se och Hör. Jag har längtat till det jobbet så jag är på bra humör. Jag skriver en artikel och sedan skriver jag lite till. Mitt namn är Johnny och jag tänker inte gå hem. Jag tänker inte bara sitta här och vänta till klockan 5. Så vill du ha ett litet skop får du gå någon annanstans. Det låter uppenbart men alltid retar det någon. Den du talar med är inte någon vanlig bondeson eller lögnan. Mitt namn är Johnny Axelsson. Na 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 na. Na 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 na. Faller ner trappan, dansgolvet är hårt. Jag dansar inte nykter så jag har supit hårt. Jag ser knappt genom röken och jag har faktiskt ingen koll. Sen liksom en skugga, jag uppenbarar mig. Jag dansar med mig själv men det angår inte dig. Jag spiller ut min drink och tittar åt ett annat håll. Mitt namn är Johnny och jag tänker inte gå hem. Jag tänker inte bara sitta här och vänta till klockan 5. Så vill du ha ett litet skop får du gå någon annanstans. Det låter uppenbart men alltid retar det någon. Den du talar med är inte någon vanlig bondeson eller lögnan. Mitt namn är Johnny Axelsson. Och inte Janne Josefsson. Och inte Hans Shimoda. Inte Dabrowskis man eller någon. Mitt namn är Johnny Axelsson.